Verb. Välkommen till den här presentationen. Den handlar om nästa stora ordklass, nämligen verben. Vad är verb för något? Ja, det här är ord som talar om vad som händer eller vad någon gör. Man brukar säga att verben hör till de allra viktigaste ordklasserna att känna till. Och det är därför att de behövs för att bygga meningar. Det är nämligen verben som fungerar som predikat. Om du inte kommer ihåg vad predikat är så föreslår jag att du kollar igenom satsläran, presentationen om det. För där kommer predikatet att förklaras. Det finns en gammal ramsa som man kan använda för att komma ihåg vad verb är. Det går så här. Verb är någonting man gör. Cyklar, tutar, springer, kör. Och där kan man komma ihåg just att det är de här handlingsorden, alltså cyklar, tutar, springer, kör. Flera verb kan vara tillsammans i en mening. Det kan till exempel se ut så här. Jag ska sova. Både ska och sova är verb. Du har sprungit. Här är både har och sprungit verb. Och vi skulle ha blivit glada då. Skulle räknas som verb, ha räknas som verb och blivit räknas som verb. Så där blir det ganska många verb att hålla reda på. Vi ska titta just på de här olika typerna av verb om en liten stund förstås. Men först kan vi fundera på hur man känner igen verb. Grundformen på verb, den som man använder när man ska slå upp orden, då sätter man ordet att framför. Och den här grundformen eller att-formen, den slutar oftast på bokstaven A. Till exempel, här har vi grundformen på några vanliga verb. Att prata, att rymma, att diskutera. Ofta i texter och så står inte verben i den här grundformen utan de står i någon så kallad tidsform. Till exempel kan man säga att nu pratar jag. Och då är det inte grundformen på prata utan det är ju nutidsformen, pratar. Och då kan det lätt vara så att man söker just på nutidsformen, pratar. Men den står då inte i uppslagsböcker utan i grundformen som man får leta på. Att prata. Och nu har jag redan varit inne på det här då, att verb böjs i tidsformer. Man skiljer i grunden på två olika tidsformer. Det finns flera. Men det här är de allra viktigaste. Det är dels nutidsformen. Arbetar. Leker. Ska. Är. Nu arbetar jag. Nu leker jag. Och sen har vi dåtidsformen. Man kan tänka sig att man sätter igår framför. Igår arbetade jag. Igår lekte jag. Du kanske har märkt att det verkar finnas ett par olika typer av verb. Dels är det de här som har verkligen talar om vad som händer eller vad man gör. Som just arbeta och leka. Sen är det de här andra som är lite mer mystiska. De här ska, är, ha och så. Och där kan vi gå in på de här olika sorternas verb. De här vanliga verben, de som har mycket innehåll i sig som äta, sova, arbeta, leka. De kallas för huvudverb. Och det är alltså de som har mest betydelse. Sen finns det de här andra som ska, ha, skulle och så vidare. De kallas för hjälpverb. Och de kallas för hjälpverb just för att de står tillsammans med ett huvudverb och hjälper det genom att tala om till exempel vad det är för tid som det här händer. Eller så kan de tala om annan information. Vi ska titta på några exempel på det. Det finns ett speciellt verb som är viktigt att komma ihåg och det är det här lilla ordet är, grundformen att vara.
det har inte så mycket innehåll om man tänker på det. Så det är lätt att man tänker på det som ett hjälpverb. Men det är inte ett hjälpverb, utan det räknas som ett huvudverb. Alltså ordet är och alla dess former, att vara, igår var jag har varit, de räknas som huvudverb. Jag tar några exempel. Jag sover. Här har vi en väldigt, väldigt kort mening på svenska, men den funkar grammatiskt. Här i den här har vi ett huvudverb, nämligen ordet sover. Vi kan göra den lite mer avancerad så här. Jag ska sova. Nu har vi huvudverbet kvar, det är sova. Men här har vi lagt till ett hjälpverb, nämligen det lilla ordet ska. Och ska står för framtidsformen. Det visar att det är sova, det är ingenting jag gör nu. Ingenting jag gjorde igår, utan det är någonting jag ska göra i framtiden. Här har vi en annan variant. Jag måste sova. Vi har kvar samma huvudverb här, va? Nämligen ordet sova. Det här ordet måste, det är ett hjälpverb. Och det anger liksom, ja, det är ju inte tid, utan det är snarare att det talar om att man, ja, det här är någonting man måste göra. Man är alltså tvungen att sova. Så hjälpverb kan ha sån betydelse också. Ytterligare ett exempel. Jag borde ha sovit. Här har vi ett exempel med tre stycken verb. Vi har kvar samma huvudverb, nämligen sovit. Sen har vi två stycken andra här. Vi har hjälpverbet ha, som talar om att det är dåtid. Det är det här jag har sovit. Eller jag hade sovit. Och sen har vi ytterligare ett hjälpverb här som talar om någonting annat då. Borde, alltså det sånt man bör göra, det är ju en rekommendation. Det är bra om man gör det här. Så betydelsen blir att det skulle varit bra om jag hade sovit. Men ja, nu gjorde jag väl inte det, om vi får tro den här meningen. Fler exempel. Vi kan kombinera verb på massor av andra spännande sätt. Så här till exempel. Jag äter, sover och skojar. Nu kan man bli lite vaksam, för nu har vi fått lära oss om hjälpverb. Och är det några som är hjälpverb här då? Svaret på det är nej. Det här är tre stycken huvudverb. De står efter varandra. Det är tre saker som jag gör. Jag äter, jag sover och jag skojar. Verbet har är lite speciellt, och det ska vi titta på. Det kan funka på två olika sätt. Här har vi ett exempel. Jag har en bok. Här funkar har som huvudverb. I den här varianten däremot, jag har sovit nu. Här är inte har huvudverbet, utan huvudverbet är sovit. Och har funkar som hjälpverb och talar om att det här är dåtid. Så här har vi ett verb som också är speciellt. Alltså att det har två, det kan funka antingen som huvudverb om det står ensamt, som jag har en bok. Eller så kan det fungera som hjälpverb om det står framför ett annat verb och liksom, ja, på det här sättet som jag har sovit. Och så hade vi den här som är bra att repetera. Jag är glad. Är i huvudverbet. Vad är verb bra för egentligen? Ja, vi har ju redan varit inne på det faktiskt. Men det är viktigt att upprepa att verb, de behövs i meningar. De är de som utgör predikatet. Utan verb så får du inga fungerande meningar. Sen uttrycker de också faktiskt väldigt viktigt innehåll. Och det kan man märka på ifall man tar en enkel mening och varierar vad det är för slags verb man har där i.
Ta den här till exempel. Jag, dig. Vi har jag och så har vi dig. Och så är det någonting här emellan. Vad är det jag, dig egentligen? Ja, beroende på vilket verb vi väljer att sätta in här så kan vi få väldigt olika betydelser. Eller vad säger han om de här? Jag älskar dig. Jag hatar dig. Jag liknar dig. Eller jag ser dig. Det är tre ord i meningen. Det är bara ett ord som ändras, nämligen verbet. Och vi får väldigt olika betydelser. Så man brukar säga att verb tillsammans med substantiv är de viktigaste innehållsorden. De bär upp det mesta av innehållet i en text. Så det kan du tänka på när du ska stryka under viktiga saker och så i en text. Då är verben bra att komma ihåg. Verb är bra för att uttrycka tid också. Man brukar prata om tempus eller tidsformer. När vi har just ett antal olika tidsformer på svenska. Vi har nutidsformen, det här jag röker, alltså just nu. Sen har vi dåtidsformen, jag rökte. Har vi, alltså, brukar sätta igår där. Sen har man det här med en avslutad handling. Det är också dåtid. Jag har rökt. Och sen har vi framtiden. Jag ska röka. Om en liten stund. Det här är fyra av de viktiga tidsformerna. Det finns fler faktiskt på svenska. Men jag kommer inte gå igenom alla här. Vill du lära dig alla tempusformerna så kan du kolla i en grammatikbok som tar upp det. Det viktiga tycker jag är att känna till att det finns tidsformer på verben och att vi använder dem på det här sättet för att tala om när någonting händer. Det är också bra att komma ihåg att variera verben. Det finns ju en del vanligt förekommande verb som vi använder om och om igen. Och när vi själv skriver, då kan det vara bra att försöka variera de här vanliga verben. För de är lite slitna och intetsägande. Om vi tar till exempel verbet att säga. Ja, här kommer ett antal synonymer till det som man skulle kunna använda. De betyder också att man säger något, men ja, vi kan ju titta på dem. Skrika, mumla, gnata, viska, sluddra, vråla, pladdra, brumma, stamma, kvittra. Här har du liksom sett på vilket man kan säga någonting. För det är klart, om man mumlar något, då säger man det ju. Men man säger det ju på ett visst sätt. Man säger det inte så tydligt utan lite dämpat och så att det inte riktigt hörs. Så han sa att skrika något, ja, då säger man det också. Men man säger det på ett väldigt uttrycksfullt sätt. Man skriker det. Och här är alltså att du kan använda verb för att mer exakt beskriva hur någonting händer eller ja. Så, man kan använda det för att beskriva en person som alltid går runt och skriker uppfattar nog många som lite jobbig. Och, ja. På det sättet så kan man använda verben för att faktiskt beskriva personer också. Ett annat exempel, verbet att se. Här har vi några synonymer till det. Att betrakta, att syna, att iaktta, stirra, titta på. Kisa, granska. Återigen, grundbetydelsen är densamma, men du får lite annan betydelse, en annan tyngd i det om du säger att någon granskar istället för att någon bara ser. Så, vi tar och sammanfattar verben. Vad är verb? Jo, det är ord som talar om vad som händer och vad någon gör. Hur känner man igen verb? Vi har grundformen, den som kallas för infinitiv. Eller att-form. Att man sätter ordet att framför att prata.
Sen finns det olika tidsformer. Vi har pratat om nutid, som med ett annat ord kallas för presens. Och vi har talat om dåtid, som med ett annat ord kallas för preteritum. Vi såg att det fanns några fler också. Men just att verben böjs i tidsformer är viktigt att komma ihåg. Och nutid och dåtid är det viktigaste. Man skiljer på två huvudtyper av verb. Vi har huvudverb. Och där är det här verbet att vara, är och så. Alla varianter av det. Det är bra att komma ihåg att det är huvudverb. Och sen har vi hjälpverb som uttrycker när eller hur något görs. Vad är verben bra för? Ja, de har mycket innehåll. Såg det här med vilken skillnad det kan göra om man ändrar vad det är som händer eller vad någon gör i en mening. De behövs i meningar rent grammatiskt för att bli predikat, va? Och de uttrycker tid. Om vi tittar framåt mot andra ordklasser som verb hänger ihop särskilt tydligt med, så hänger de framförallt ihop med adverb. Det hör man ju på namnet. Verb och adverb. Att de har någonting med varandra att göra. Prepositioner är också viktiga i samband med verb. Så de ordklasserna kommer så småningom. Och då kan du lära dig om dem också.